Jaha, onsdag den 17 november och vi har med oss Hammarstedts monteringsledare för ventilationen. Senast vi träffade dig stod vi där nere i källaren och ni höll på att montera ventilationsaggregatet. Yep. Hur har det gått sedan dess? Ja, och jag tycker väl att det har fungerat rätt så bra. Det är en hel del bekymmer på vägen, men de har vi väl försökt att lösa så gott det går ju. Så det, totalt sett så har det gått rätt så bra tycker jag. Ja Peter, hur mycket rör har ni dragit för ventilationen här och vad är det för dimensioner det handlar om? Ja, det är ju nere i fläktrummet där nere där vi var sist och är ju stora kanaler. Sen blir de ju givetvis mindre och mindre ju längre upp i huset man kommer. Och gissningsvis så har vi väl kanske monterat en, kan det vara, 1500 meter rör. Och det är ju allt då från dimensionen upp till 220x160 och kantigt då, och sen runt har vi ju ända upp från 1250 mm. Och sen krymper du ner ända till 100 mm egentligen, när man kommer uppåt på toalett och dylikt. På vänstsidan, vad är det för specifika grejer som man kan skilja från det här projektet jämfört med lite mer normala projekt om man skulle säga så? Här styrs ju egentligen alla rum var för sig av ventilationstornet i taket som känner av när det, hur mycket luft som behöver in, så öppna och stänger det här beroende på hur mycket folk det är i rummet och hur mycket luft som behövs. Det sitter ju då CO-givare som känner av koldioxidhalten i rummet och hur mycket nytt syre man behöver in då. Exempelvis. Så det är någonting man inte brukar göra vid mer normala byggen om man säger så? Nej, det här är väl egentligen väldigt speciellt. Jag har gjort en skola innan där man hade en del av detta. Fast här styr man både till och från luft och där styr man bara till luften. Så detta är speciellt. Jag har aldrig gjort något så här stort innan. Ja, du nämnde att det finns både till och från luft på den här rummen. Och vad är det som skiljer sig mot normala ventilationsanläggningarna då? Ja, man har ju inte till- och frånluft i alla rum här, utan en del, många rum är ju överluft. Så det, man trycker ut luften och sen suger man botten ut i exempelvis i korridor här då. Men det specifika med den här anläggningen är att man styr både till- och frånluft för varje rum då. Och normalt sett så blåser man ju bara in ett grundflöde i varje rum när man har vanlig ventilation, om vi nu kallar en vanlig ventilation. Och här kan man alltså styra alla rummen individuellt. Och det är ju alltså energibesparingar och hela den biten också. Du blåser inte in mer luft än vad du behöver i rummet. Och finns det inget folk där så går du ner på ett minflöde då. Och normalt sett så, i normal ventilation så blåser man ju alltid in samma mängd oavsett om det är något folk där eller inte egentligen. Så det har väl med energi att göra till stor del, tror jag. Är det någon trend man kan säga att det kommer komma i framtiden med sådana här anläggningar då? Ja, det skulle jag tänka mig, för alla jagar ju energipengar idag. Alltså, och det är ju stora kostnader på, du ska både värma luft och allting, va? Så där finns nog mycket pengar att hämta, det tror jag. Så det kommer nog mer sånt här, tror jag. Om man säger rent konkret, hur ligger ni till i dagens datum med era installationer, dragningar då? Ja, vi ligger väl bra till tycker jag med våra installationer, för vi har inte mycket kvar. Så nu har de ju börjat och startat ventilationsaggregatet och börjat lite grann med injusteringar utav flöden och så vidare. Så det, jag tycker det känns bra. Det. Hur mycket har ni kvar om man ser att, du sa ju att ni ligger ganska bra till, men hur många dagars arbete och vad är det som är det sista som ni ska göra här då? Jag tror inte att vi har mer än en 3-4 dagars arbete kvar. Någonstans där. Det är ju sista vi har kvar nu, det är ju i stort sett hörsalen. Och det är ju då en stor tryckkammare under de här gardängerna, eller så kallade sittbänkarna. Så man blåser in luft under hela den, det blir som en stor trycklåda. Och sen trycks det ut under varje stol där inne. Så man ska sprida luften över hela hörsalen, om vi säger så. Du nämnde precis också att det är ungefär 420 stycken sådana här små don under varje stol. Mm, det är riktigt. Det här blir ju, blåser in luft under alla stolar då, så alla ska få frisk luft. Men om du säger att det är en tryckkammare så kan man ju tänka sig att det är ganska stor ledning man måste ha till tryckkammaren också från aggregatet nere i källaren. Ja, där kommer ju en kanal som är 2 meter bred och 50 centimeter hög om vi säger så, som kom upp under gardängerna i hörsalen. Så den ska blåsa in rätt så mycket luft där,
meningen. Det är ju mycket folk som ska vara där inne. Vad tar ni mer från det här projektet? Om vi säger att ni skulle behöva dra ventilation i framtiden i liknande hus. Speciellt när det är byggt av trä då? Ja, på ett sånt här ställe där du har mycket trä, alltså limträbalkar och dylikt, så är det ju, planeringen är ju oerhört viktig. Och konstruktion och framförallt ritningar. Vi har ju haft en del kollisioner med limträbalkar då. Där vi inte har kommit fram, för då klarar vi inte takhöjden. Så där har vi fått göra om till kantiga kanaler istället då kanske. Och för att klara höjden då, då får man bygga ut trumman på bredden istället. Istället för att det blir en stor rund. Va? Och sånt är ju jätteviktigt att få ha med från början på ritningen. Att man verkligen får med alla balkar och sånt. För det kan ju inte göra ett hål i en limträbalk hur som helst. För det, då håller ju inte konstruktionen. Va? Så det, planering är viktig. Och framförallt då på konstruktionsstadiet. Att alla får rätt ritningar från början. Så det är viktigt.